Jag skulle säga att alla som har en historia inom sig att berätta, om du lär dig storytelling-tekniker och hur du kan göra det, så har du lättare sätt att kunna påverka folk i positiv riktning. Det vill säga att om du driver ett företag, om du lär dig vissa typer av tekniker, så kommer det vara enklare för dig att berätta din historia. Så jag tror att det handlar om, storytelling är ju i grunden botten kommunikation, alltså hur man ska kommunicera med människor. Och det hjälper ju för alla, oavsett om du är företagare eller inte företagare, om du säljer eller inte. Alltså det funkar i alla sammanhang liksom. Kommunikation är ju A och O. Så att jag förstår ju liksom för att storytelling är ganska hett inom företagskommunikation, branding och sådana saker. Just det. Och naturligtvis om man är privatperson också sitter och berättar historier i en social kontext. Absolut. Så blir man ju det sociala ljuset där kanske. Absolut. Jag tror att om vi kollar på till exempel som du är inne där på företag och sådär. Problemet som många företag har haft, det var när sociala medier kom, till exempel Instagram och sen TikTok liksom. Hur ska vi berätta vår företagshistoria eller vd:ns historia eller vad det nu kan vara för någonting? För folk följer ju inte företag som de gjorde på samma sätt som alltså tidigare, utan de följer företag för att det är en person bakom det, eller att det är något mänskligt. De följer det mänskliga, och där är ju storytelling extremt viktigt i hur får man fram det. Och problemet många företag har haft, att de har haft en monolog ut mot publiken och inte en dialog. Och storytelling handlar ju också om att ha den där dialogen, speciellt i det här nuvarande landskapet med digitala medier och sådär. Men tycker du att, eller ser du som ändå är gammal i gamet, att det har förändrats på senare år i och med sociala medier och nya kanaler väldigt mycket liksom, eller är det typ samma sak fast mer? Nej, de försöker ju, alltså företagen försöker, de inser ju, men ta TikTok till exempel, får igenom bra content där så har du ju organisk räckvidd på flera 100 000 på en video. Och det har ju med hur du har ju storytelling i grunden, sen har du också med andra saker som hur du ska klippa med hooken och du vet, allt såna här saker, men företagen har ju blivit lite bättre, men de är ju fortfarande inte bra. Och jag tror att det har ju också beror på hur stort företaget är också. De har ju olika hierarkier och strukturer inom företaget som gör att det är så mycket som måste godkännas innan det ens publiceras på plattformen. Ofta så blir det som bombar. Alltså det blir inte bra alls, för att då har det gått igenom så många lager innan. Så när det väl kommer ut, då blir det mellanmjölk av allting, och då blir det inte så, då är det ingen som vill kolla. Medans andra företag, och det ser man bland annat på startup-företag och liknande, då är det mycket snabbare organisation, då mycket snabbare ledtider, och där kan de bara pumpa ut material på liksom 1-2 timmar, och sen så går det viralt på flera 100 000 tittare, och sen är den produkten slutsåld liksom. Det var inte så mycket att tänka efter, utan det var bara vi kör, vi testar, vi rockar. Och jag tror att man måste våga ha den där mentaliteten att våga misslyckas. Och det är extra viktigt på sociala medier. Bara våga, släpp ut det bara liksom. Ställ dig framför kameran. Har ni ingen social media manager eller vad det nu kan vara för någonting, gör det själv liksom. Var inte rädd liksom. Utan kör bara. Det är ingen som kommer döma dig liksom, för det. Och jag tror att det är viktigt att man har den mentaliteten. Och som sagt, ju större företag, desto svårare är det att få till den här vad heter det? Men det är ju äktheten och liksom det är äkthet, närheten absolut. på något sätt, eller hur? Absolut. För det är ju, man skapar en relation med absolut. Och lyssnaren. Jag skulle kunna säga att det finns ett företag som Lidl, bland annat, de är skitduktiga på det där. Och jag tror att det har med hur de har strukturerat upp själva organisationen, att de har mycket mer bestämmande rätt i varje enskild liksom, grupp, på vilket managementgrupp. sätt är ju Lidl där kan vi kolla på marknadsföringen, alltså rakt av. Hur snabba de är på pucken på att svara på aktuella händelser som händer i här och nu. När det blev kaos på Arlanda så gjorde de någon kampanj typ dagen efter kring så här, ja, men det här kan ni ha till när ni väntar. Det är bara ett exempel, de har gjort massa roliga saker och de är jättesnabba på pucken. Så att men det är ju mer, förlåt om jag avbryter det, men jag kommer göra det ibland. Men då är det mer det är inte storytelling kanske, utan mer att de är aktiva och agila på sociala plattformar, eller? Nej, jag tror att det är en blandning. Alltså storytelling på ett sätt där använder de storytelling-kontexten, hur de ska få fram, hur de ska connecta till en viss typ av känsla som folk har. I det här fallet med Arlanda så var det frustration, det var väldigt lokalt Stockholm. Och då anpassade de sin storytelling till det.
under den kontexten att det var sociala medier också. Såklart att du måste ha vissa element och så här, eller kampanj. Men eller ta nu senast var det Motorola som körde den här tanten i tunnelbanan. Det var en tant i tunnelbanan i alla fall som var skitcool. Alltså riktigt cool äldre kvinna. Klädd i rosa kläder, gick med en hund. Och så plötsligt dök det upp, det tog bara några timmar på TikTok. Sen dök det upp massa videos på den här damen när hon går runt i tunnelbanan med hunden. Och alla undrar, vem är den här coola damen? Alltså, jag vet inte hur många tusentals eller miljoner views de där klippen fick. Och sen var det Motorola dagen efter så att de skulle släppa en ny mobil. Så då kom de ut med det. Men det är en viss typ av storytelling också. Storytelling behöver ju inte vara med ord, utan det handlar om hur du berättar också visuellt med en historia eller vad det nu kan vara. Lite så här grilla-marknadsföring. Absolut, sätt, liksom. Absolut. Handlar om att sticka ut. Lite peacocking kanske också. Ja, men visst, i det fallet absolut. Jag tänkte så här, eftersom vi snackar storytelling, så tänkte jag dra storyn om hur vi möttes. Lite romantiskt. Ja, verkligen. Okej, och sen så får du bedöma den storyn då och säga om den är bra eller dålig. Den kommer säkert vara superkass, men låt mig försöka. Okej, det börjar så här någonting. Det var en solig sommardag för snart ett år sedan. Vi var på en badplats. Jag var där med några vänner. Och jag hörde en röst bakom mig som pratade om fotoredigering och i den kontexten också AI. Vilket kittlade mig då jag inte riktigt var fullt insatt i AI på samma sätt som jag är idag. Det var ganska tidigt gällande så att säga. Alltså ChatGPT hade varit ute, men folk satt fortfarande och funderade på hur ska man jobba med AI på ett liksom, produktivt sätt. Märker själv att det här blev ingen bra story. Men i alla fall, så att, jag greppade tag i dig, vi bytte nummer och blev kontakter och numera bästa vänner. Absolut. I alla fall i podden. Precis. Okej, det var min story. Ja. Hur gör jag den bättre? Oj, jag tror att du skulle börja med... återigen, det här beror lite på... Så här, som en grundstory så var den helt okej. Alltså så här, det var ju vissa upphakningar och sådär, men det är helt okej. Det är liksom, jag tror så att du måste berätta den historien några gånger till innan du kommer in i det. Eftersom det var förmodligen kanske din första eller andra gång som exakt. Första gången i huvudet och sen andra gången i... Ja, precis. Så att, den är inte genomarbetad här nu. Låt oss jobba igenom den och göra men en bra jag kan story. berätta grundbasen är en bra story. Alltså Yes. vad grunden är, det är alltså ett trick är att tänka allting i 3 delar, eller 3 akter om man går in på liksom branschspråk eller vad man ska säga, men 3 akter. 3 delar som är början, mitten och slut. Och början, det kan vara att du visar, och det här är också bra att veta att man planerar för det här. Så att du ska planera för början, mitten och slut. Början är att du visar folk vad det är du ska göra, eller du berättar för folk vad det är som händer. Det kan vara om vi gör en sociala medier-video, eller video som ska gå på sociala medier. Då kanske du i början av videon berättar, det här kommer du få svaret på den här frågan kommer du få svaret på i slutet av den här videon, eller du ger vad allting handlar om. Mitten, då visar du när du gör det du gör. Till exempel att du har vi tar den här videon med sociala medier. Du ska göra visa ett kontor till exempel, som vi gjorde här när jag filmade. Då kanske du visar de delarna när du visar kontoret. Det är mitten, du gör det du gör. Och sen i slutet på videon, då summerar du, eller så visar du resultatet av helheten. Så att du ger svaret på frågan du ställde i början. Alltså det är de fundamentala, de 3 grunddelarna. Så kan man bygga upp allting utefter de 3, har man väldigt mycket att gå på. Sen finns det såklart mycket du kan lägga till. Alltså du kan lägga till motstånd till exempel, är sådana saker som ska hindra dig från att nå ditt mål. Så om vi säger att du i början av videon ska åka, säg att du gör en vlogg till exempel, du ska åka till Gröna Lund och testa den nya Scary Monster-åkturen eller vad det nu kan vara för någonting. Kommer jag att våga åka den? Det kan till exempel vara frågan som du ställer till tittarna först. Sen visar du ju akt 2, eller del 2, så visar du när du är på Gröna Lund. Du kanske har kompisar som säger till dig att kommer du verkligen våga åka den här? Alltså motståndet, du lägger in det här motståndet och tvivlet börjar komma. Och sen kommer du till mot akt 3 liksom. Du står där i kön. Du ser det här monstret, du ser hur galet det ser ut. Jag vet inte om jag kommer våga åka. Du minns vad som hände med
Jetline eller vad det Ja, ja, just det. och så vidare. Precis. Det börjar Som tur är så händer det inte varje dag sådana hemska grejer. Men det kan vara en annan sak med storyn. Men, och i slutet så kanske du tar och åker den, eller du gör någonting som du sa i början att du kanske inte vågade göra. Liksom. Så att du lägger in motstånd, för då skapar det spänning. Och en sak med motstånd är att de delarna när motstånd inträffar i en video, då kan du klippa ut de delarna och lägga som hook i början, de första 1-2 sekunderna. Och då skapar det ännu mer spänning. Att, vad var det där för någonting, tänker tittarna, och så vill de se vidare. Men 3 delar, mot början, mitten, slut. Det är allting du behöver tänka på när du gör en story i början. Sen kan du alltid fiffla, eller inte fiffla, du kan alltid liksom svänga om de delarna ju bättre det blir. Jag menar, om vi kollar på i filmbranschen är det så. En långfilm, det är alltid 3 akter. Början, mitten, slut. En tv-serie, säg att i fallet som jag gjorde Alex för Viaplay. Då är det ju så att då hade varje avsnitt, det var 6 avsnitt första säsongen. Då är ett avsnitt 3 delar, alltså början, mitten, slut. Men samtidigt så hade vi en överskådning över alla 6 avsnitt där de 2 första avsnitten var början, de 2 mittenavsnitten var mitten och de 2 sista var liksom slutet på något sätt. Så där hade vi bakat in det som en så här, du kan ha det som en röd tråd också om du gör en serie. En arch, ja men precis, en båge av det. Ja, exakt. Så att jag tror att det där har ju en väldigt bra grund till det. Och det funkar ju oavsett om du ska göra en video på 10 minuter eller om du ska göra en video. Jag gör ju mycket små videos på typ 10-15 sekunder. Jag tänker alltid så. 5 sekunder början, 5 sekunder mitten, 5 sekunder slut. Liksom. Sen kan du alltid såklart, regler är till för att brytas. Man ska ju liksom lägga in saker och göra roliga saker och effekter och allt möjligt. Men bara man håller sig till det där så har du en väldigt bra grundstruktur. Vad kallar vi de här 3 stegen? Vi har hook. Nej, hooken är inte ett steg. Nej. Utan du har, man säger ofta, om vi snackar bransch, då är det så här, du delar in allting i 3 akter. Akt 1, akt 2, akt 3. Men jag brukar alltid säga 3 delar, för det är enklare för folk att förstå. De bara, vadå akt? Liksom. Men för jag tänker liksom inom liksom digital marknadsföring, om du gör liksom en videoannons exempelvis, då börjar man ju med hooken och sen kallar de det för story, och man kollar på de här funnel-personerna. Just det. Och sen har du liksom själva lösningen eller liksom pitchen som sista steget. Liksom. Nej, men du kan lägga på det som på kakan. Du kan lägga på hooken som liksom första 2 sekunderna eller 3 sekunderna. Liksom. Men håll det kort. Men däremot så ser vi en trend nu, exempelvis på TikTok satsar mycket mer på långformat. Och då är det såklart att man kan, för då har man ju algoritmerna på sin fördel om de själva säger att vi ska satsa på videos med långformat, och pushar de ut det lite extra. Så att, men hook, akt 1, akt 2, akt 3, avslut, outro. Jag tror att det där är väldigt bra. Och sen om du kan, lägga in motstånd. Alltså motstånd är alltid bra. Tänk dig en film. Om du kollar cutscene. Ja men precis, men tänk dig om du ser en film utan motstånd, vad skulle det vara för film? Det är ju bara så ett tråkigt liv, alltså det händer ingenting. Och det är precis så i verkliga livet också, du möter ju massa motstånd. Och om du kollar på det du möter i livet i efterhand, så inser du att det var en läxa lärd, eller att det var någonting som gjorde det bättre. Och det gav lite mer flair till livet. I efterhand inser man det, oftast inte när man är i skiten. Men jag tänker liksom, det är rätt stor skillnad på, nu börjar TikTok göra längre format, men det finns ju, det är byggt egentligen på liksom 10, 15, 20 sekunder eller någonting sånt där. Alltså en väldigt kort story. Samma med egentligen alla sociala medier, det ska vara väldigt snabbt. Just det. Och sen har du liksom ett tv-avsnitt, du har en film. Är det någon skillnad i längden på content gällande de här pusselbitarna? Eller är det mer att det är mer utbroderat liksom? Nej, det är mer, alltså det är bara att man har förkortat ner det. Som sagt, om du gör ett klipp på 15 sekunder och ett tv-serieavsnitt på 45 minuter, grunden är detsamma. Det är grund, om vi kollar, återigen om vi tar tillbaka till Alex säsong 1. En av introbilderna som vi hade i serien, inom första 5 minuterna, istället för 5 sekunder så var det 5 minuter. Då sitter han och snortar cola liksom. Det är första bilden. Och då ser vi en polis som snortar cola. Det är så, vad är det här för någonting? Det var vår hook till själva serien, till början liksom. Så att grunden, det är som en universal regel att grunden håller sig alltid. Men sen spelar det ingen roll om det är 10 minuter, 45 minuter, 1,5 timme eller 8 sekunder som du gör det på. Men återigen, regler är till för att bryta. Så att det är så att, kan du det här, när du har lärt dig det, då kan du bara leka loss och se vad kan du göra bättre på något sätt. Om vi kollar inom filmbranschen då, Tarantino är fantastisk på det, att byta akter. Att kanske istället för att bli akt 1 så kanske han börjar med akt 2 eller akt 3. Och sen går han till 2an, 1an, eller du vet, han switchar upp. Jag tänker spontant på Prestige.
Jaha, okej. Ja. Du känner till filmen ju. Nej, jag är med Trollkarlsfilmen. Ja, exakt, med Nolan. Ja. För den är ju uppklippt fram och tillbaka, olika epoker, olika, så man vet ju inte vad som är vad. Och sen är det magi där också, så man blir en av de bästa filmerna, enligt mig. Eller ta, vad heter den, Memento? Ja, exakt, Memento är bra också, men den går ju bara baklänges. Ja, men precis. Men så att det går att göra, men först måste du kunna grunderna innan du liksom kastar dig an och försöker göra någonting sånt. För de som gör det där och kommer undan med det är genier. Alltså de har gjort det så pass mycket att de vet storytelling i grund och botten, och de kan det in i detalj. Och det är bara 10% av de bästa som kan göra den typen av filmer. Men som sagt, början, mitten, slut, har det som en bra grund att stå på. Men om vi bara för skojs skull då ska ta vår introduktionsberättelse där vi träffades. Hur skulle vi kunna göra den mer spicy liksom? Enligt det här protokollet. Oj. Hur den skulle vara mer spicy? Ja, eller mer intressant. För det är en vanlig, ganska så att säga, ordinär historia i sin enkelhet ju. Jag skulle säga så, det beror på vem det är som, från vems håll det kommer också. Om det är från ditt håll eller om det är från mitt håll. Men jag ska göra den storyn så, ja men precis, jag ska ju försöka, nu har jag snackat om storytelling, börja, mitten, slut här, men om jag kan dra det så här då, att jag skulle säga att, hur skulle jag presentera, nu tänker jag lite grann, ge mig 2 sekunder att tänka. Hur skulle jag presentera den här? Det här är ett långformat. Så det är lugnt, det kan vara lite tystnad. Nej, men jag kommer ihåg det var så intressant, för att jag satt på stranden och pratade med min goda vän, och vi pratade om AI, och plötsligt så känner jag en knack på axeln och jag undrar vem är det här? Och så vänder jag mig om och så ser den här snubben jäkligt chill snubbe, knackar mig på axeln och börjar ställa frågor. Jag kommer inte riktigt ihåg vad det var du frågade riktigt. Du blir så chockad. Ja men precis. Jag vände mig om och blev chockad. Osvenskt. Nej, men jag tyckte det var bra. Jag gillar ju sånt. Jag tycker om när folk bara, om du vill någonting, våga fråga. Jag tycker det är en ganska fin grej i grund och botten. Och jag tyckte det var så intressant att du vågade ändå ta kontakt. Det fann jag väldigt intressant och modigt. Jag tyckte det var bra. Och sen började vi snacka om foto var det. Och sen som du nämnde lite, jag kommer inte ihåg om du nämnde AI då. Jo, det var, alltså, ja, vi pratade lite grann, men till min minnesbild så var du berättade ju om Photoshops generativ fyllnad. Just det, precis, så var det. Vilket jag tyckte var intressant, för du hade ju din superkamera med dig och var ute och kolla bilder. Ja. Och generellt sett, de fotograferna som jag snackade med hade ju inte riktigt koll på såna grejer. Så det var därför jag blev lite intrigued. Liksom. Okay. Nej, men, återigen, jag tror att grunden i den, vad som hände där på stranden var att jag tyckte det var otroligt modigt av dig, och som jag har nämnt, att bara våga fråga, liksom, tja, läget, och sen snacka därifrån. Och sen också en bra sak att veta, när man vågar fråga folk som kan någonting om ett visst ämne, är de någorlunda funtade och tycker det är kul, då blir de automatiskt att de vill dela med sig av sin lärdom eller det de håller på med. Och jag tror att det är en viktig grej till alla er där ute som lyssnar, att våga fråga. För att är det så att man har ingenting att förlora på att våga fråga, precis som du gjorde där, då hade ingenting att förlora på det. Hade du inte frågat, då hade vi inte suttit här idag, eller då hade vi inte liksom fått om du har lärt dig någonting på LinkedIn eller någonting, eller vad det nu kan vara för någonting. Det hade aldrig hänt om du inte den dagen, den vackra dagen när du ligger där på stranden och hör lite skitsnack runt kring höger kring dig och bara knackar på, bara, vem är det här? Hade du aldrig gjort det, så hade du aldrig liksom kommit till den situationen. Och det är en annan livsläxa, att våga lite. Men vad har det med storytelling att göra? Eller var det här en del av storytelling? Det är en del av storytelling. Okay. Nej, men så att jag tror att det är viktigt att våga, och det är det som jag tyckte var coolt av det, och det är därför vi sitter här idag. Så det är väl det som är läxan av den lilla storyn. Återigen, jag hade inte så många sekunder att tänka på att göra en finslipad, men man är inte mer än människa. Så det här var storyn då? Ja, det var storyn. Okay, ja, men det beror på vem det var som lyssnade. Ja, men den var väl bättre än min, känner jag tror att den var likvärdig, det känner jag. Den var likvärdig från båda perspektiven. Okay. Jag tror att man vi har en del att slipa på. Och apropå just AI när det kommer till storytelling, använder du AI i ditt storytellingarbete? Inte direkt i storytelling. För att det är så många år som jag har jobbat med filmer och tv-serier. Så att vad jag menar med det är att grunden är alltid detsamma.
Du behöver inte AI för att liksom få ut en grund. Sen kan du i detalj, om du sitter och skriver och tar hjälp av ChatGPT eller vad det nu kan vara för någonting, då kan du ta hjälp av AI för att liksom få en struktur på om du gör en presentation kring någonting. Så på det sättet tar man hjälp av AI. Som ett komplement mera. Jag tror inte man ska förlita sig till det, inte just nu i alla fall till 100%, utan mer som ett komplement. Och jobba med det som en hjälpande hand bara just nu. Och samma sak kommer när du kollar på redigering. Jag jobbar ju mycket med redigering av bilder och video. Framförallt bilder är jag fokuserad mer på en video. Mig själv, när jag inte producerar liksom de här stora filmprojekten. Och då är det så att då använder man AI som ett komplement. Exempelvis om jag skulle få plåta jättemycket bilder. Då kan jag lägga in dem i ett AI-program som snabbredigerar. Som kanske gör att jag sparar, i vanliga fall när jag redigerar en bild lägger jag ungefär mellan 4 till 6 timmar på en bild. Och om jag har, säg 25 bilder, det är många timmar som man skulle behöva lägga och redigera på det. Så vad man kan göra är att man lägger in det, och med hjälp av AI så kan man göra en förredigering som går på i princip några minuter per bild. Men är det något som är inbyggt i någon av de här fotosystemen du kör då, tänker jag, eller är det någon extern Nej, tjänst? det är externt. Okay. Det är externt. Men det gör ju inte, det är inte så att man kan lämna jobbet till Nej, men jag den, tänker liksom, utan om du lämnar över, här är 100 bilder till en kund, välj ut de bästa, då vill du ha gjort ett förarbete där typ. Ja men precis, så kan det vara. Och jag har även gjort så att kunden har fått, om jag har haft en session och har gjort 50 bilder eller vad, alltså valt ut 50 ofta brukar det bara bli 400-500 bilder från en session. Av dem väljer jag ut kanske mellan 30 till 50. Och då brukar jag faktiskt redigera dem först, så att kunden får en redan redigerad version. Sen kan kunden säga så här, okay, men den här och den här och den här bilden gillar jag extra mycket. Då går jag in och detaljredigerar, och då går jag in med Photoshop och liksom fixar och trixar. Ja men exakt, för det tar ju väldigt lång tid att göra liksom. Så AI kan göra väldigt mycket, du kan komma väldigt långt på det, men du kommer inte hela vägen fram. Du kanske kommer 50% fram eller 60% fram, men resten handlar om detaljer, få fram, för AI, och som sagt det är AI, det är inte, du har inte den mänskliga aspekten i det. Inte än, men det kommer säkert komma sen i en eller annan form. Men just nu har vi inte det. Så jag tror återigen, som ett komplement, skitbra. Lär dig AI, lär dig vad det går ut på, vad det handlar om. Men man ska inte lägga all sin fate i det liksom, utan du ska ha lite avstånd och kunna jobba med det som en partner. Ja, men du behöver ändå ha liksom koll på om det är bra eller dåligt det som produceras också. Liksom. Exakt. Du kan styra det och ge rätt prompts och så. Ja men exakt, det är inte så att du kan göra ChatGPT, bara skriva in sig, ge mig LinkedIn-inlägg och sen kopiera klister och bara lägga in liksom. Det funkar inte så, utan du, som ett komplement är det bra. Precis som förr i tiden så hade du ju miniräknare i skolor, och det var inte tillåtet heller om vi går ännu längre bak. Så jag tror att AI kommer komma som ett fint komplement sen i framtiden, hur man kommer använda det, och det är så pass nytt. Alltså det är, återigen, man vet inte riktigt, man kan inte sia om framtiden heller. Det går inte. Det som är så intressant. Alltså hur världen ser ut om 10 år, det vet ingen. Det är väl lite därför jag sitter här i podden på något sätt. Ja. För att liksom prata med människor och få deras perspektiv. Helt så rätt. Det är också en story i sig på något sätt. Det är en story, och jag tycker det är väldigt bra gjort. Alltså det är många som är väldigt instängda eller har tunnelseende. Och jag körde ju, exempelvis när jag gjorde min första film, så körde jag taxi på nätterna. Det tog 6 år ungefär, och körde 14 000 pers i taxin. Så om det är någonting man lär sig om, så är det ju människor. Och jag tror en av de viktigaste lektionerna som jag fick från att köra alla de här människorna i taxin, det var just att våga vara öppen för perspektiv. För att vi lever ofta i vår egen lilla bubbla som vi bygger upp baserat på våra erfarenheter. Men det är ju inte egentligen den riktiga världen. För att alla lever, nu kommer vi säga på lite flumsnack. Nu är det filosofi. Men nu är det filosofi, ja, precis. Men jag tror att det är viktigt att ju mer öppen du är, desto bättre är det för dig. Och med det sagt så är det inte så att du inte ska vara ifrågasättande, utan du ska vara öppen och lära dig nya saker. Det är som jag tycker är ballt med det. Du kör igång podden, du trodde på det, du bara, men jag rockar på det. Eller vad det nu kan vara för någonting. Ja, det kan och vara... apropå podden, det är så här, jag har inte ens hittat på en namn eller en vinkel, utan vi får se vart det tar vägen. Precis. Jag har ändå committat att jag kommer köra det här nu. För att jag tycker det är kul, och jag tycker det är kul att prata. Ja men exakt, och sen kanske du märker efter några poddavsnitt, men det här tycker jag var extra roligt, eller det här fick jag extra mycket gehör för, kanske jag ska gå in på det här spåret i andra poddgrejer. Så att jag tror att det är så här, våga, återigen det vi snackade om i början,
att våga testa. Du har absolut ingenting att förlora på det. Det är så klyschigt, men livet är för kort. Du kan inte gå runt, hellre ta ett beslut än inget beslut. Som det sitter man där på ålderdomshemmet enligt Miss Li. Vad sa du? Ja, just det, precis. jag tänkte bara, för det är många saker här jag tänker på. Dels så tänker jag på, är det i Yrrol när de pratar om att de går i bollar och inte krockar eller något sånt där, eller lorry, jag vet inte, skitsamma. Men det låter som en väldigt Yrrol och ja, exakt, man skulle ha varsin plastboll på något sätt. Men jag, liksom, den bilden, när jag var yngre också, typ, alltså den fastnade lite grann. Och man märker det framförallt i Sverige och framförallt på vintern när man åker, liksom, kanske i Stockholm, kanske överallt, men när man åker kommunaltrafik. Liksom, folk bara nu sitter alla med sin skärm. Alltså det är verkligen, folk lever i silos. Och jag har hela tiden försökt, speciellt när man kommer utomlands och på sommaren är det ju enklare här. Men liksom, ja, why not? Om man är nyfiken, varför inte ta kontakt? Och det är många som är ensamma nu också, många unga människor som bara lever liksom i skärmar. Liksom, och det är svårt såklart. Men ibland måste man väl bara slänga sig framför tåget. Fast inte slänga sig framför tåget. Det är inte, men du fattar vad jag menar. Nej, men jag hajar. Men absolut. Vi uppmuntrar ju inte till något destruktivt beteende. Nej, och det är det som är så ironiskt, att det här med digitaliseringen skulle uppmuntra till mer öppenhet. Vilket det gör. Det är inte så här, det är ingen lögn i sig, det gör det. Problemet är att det görs inom en viss box, inom en viss skärm. Liksom. Och jag tror att det är bara för ens eget sinne. Och jag menar, jag är ju ändå uppvuxen med, jag är 80-talist, så att jag ändå har en del av åren man lekte ute på. Vilket år kommer du ifrån? 84. Jag är 88. 88. Så att vi har ju ändå, både du och jag har ju ändå de här åren när vi var ute med kompisarna och cyklade i skogen och vi lekte krig i skogen. Eller ja, vad när det kan fanns vara för modem någonting. och internet var för Ja, men precis. Så vi har ändå upplevt det. Och jag tror att det byggde mycket av oss. Sen så är det så att dagens generation har ju sina styrkor, de här nya, de som är födda efter modemets 56K framtid. Eller 28 tänker jag. Ja, precis. Primärt. Men jag tror att de har mycket mera, hur ska man säga det? Det är så här, de måste öppna sig mycket mera för att kunna, alltså, se sig själva från insidan på vad de kan. Så som vi fick det från naturen, vi fick det från gemenskapen när vi var ute i skogen. De kommer ha mycket svårare för det, för de har inte upplevt det på samma sätt. För att idag, som du sa, de sitter med lurarna, de kollar. Och jag tror att det är farligt. Men i tunnelbanan är det ju vuxna som sitter med lurarna. För att, alltså jag tänker det är lätt att bli boomer också. Och liksom, det var bättre förr och så vidare. För att jag menar, det de gör, mina barn, du har ju också barn. Nej, inte än. Du har inga barn? Nej. Nej, okej. Ja, jag har barn. Jag har 3 stycken. Och det de gör när de kommer hem från skolan, det är ju att sitta och kommunicera med sina kompisar, fast i sociala kontexter. De sitter och spelar. Ja. Eller i digitala kontexter då, snarare. Sitter och chattar och spelar och sådär. Så att de får ju inte den här stimulansen av att klättra och hoppa på samma sätt. Liksom. Och då försöker man gardera det genom att de ska gå på dans och sport och hej. Okay. Men men det är svårt att veta vad som är rätt och fel också. Ja, men exakt, som du säger, vad är rätt eller fel? Jag tror inte det finns något, jag tror svaret ligger där någonstans däremellan. Alltså, det finns ingenting i livet som, om det blir för mycket av någonting så är det aldrig bra. Det är yin-yang, det är bara så. Liksom. Jag säger inte att digitala medier är dåligt, jag sitter själv med skärm och telefon och jobbar mycket framför skärm och försöker ha rak rygg och liknande så man inte hunkar upp för mycket. Du vet, så här. Och som du säger, kommunikationen bland dagens generation sker online och that's okay. Liksom. Men jag tror att det blir, de har en svårare sätt att liksom komma till det här att kanske bryta från skärmen för att hitta sig själva också. För vi kommer inte hitta oss själva i skärmen, tror jag inte. Jag tror att det är någonting som handlar om, återigen, yin och yang. Det blir mycket skärmtid, då måste du balansera ut det med kanske ta det lugnt från skärmen ett tag. Och hitta den här balansen tror jag blir mycket svårare för dem. Det låter jätteflummigt, men jag tycker det låter bra. Sen återigen, jag har inte kids, jag kanske blir den där pattan som när barnen skriker så bara, här är paddan liksom. Ja, men och det finns du ska inte förvåna mig ett dyft. Ja. Nej, men det finns ju för- och nackdelar med sociala medier. Och i princip så är det ju så att du har förflyttat en viss typ av social del av vår mänskliga interaktion till ett digitalt format. Vilket i teorin kan vara bra för att du kan kommunicera snabbare och enklare, men det gör ju också, nu handlar inte det här om storytelling, eller så kanske gör det, jag vet inte. Men just att alla jämför sig med alla andra. Och det är väl det som är liksom
möjligheten för, som vi pratade om, brands att så att säga bygga upp någon typ av cred, eller personal brands för den delen, att man syns och exponeras för fler människor än vad man hade gjort liksom på 80-talet som ett exempel. Absolut. Men sen är det ju just det att man jämför sig alltid med eliten då. Vilket gör att det kan bli lite depressing. Absolut. Och om du lägger till på det lagret allting som händer i världen runt omkring, då blir det väldigt deppigt. Och kollar vi på nöjesbranschen eller film, det går upp när det är dåliga tider i världen, för folk har en tendens att vilja fly från verkligheten. Och då vill man fly in i en annan värld. Film går jättebra att fly in i. Så det är en av branscherna som går upp när det går åt helvete i världen. Eller när det upplevs att det går åt helvete i världen. Godisbranschen lika så. När det går åt helvete, då är folk går och köpa godis. För att de vill må lite bättre. En kort fix i princip. Så att jag tror att det... Är det därför du går all in på frystorkat godis nu? Ja men precis. Nej, men jag tycker det är exakt. Nej men jag tycker det är kul. Jag behövde en liten paus från filmbranschen, så gjorde jag som ett sidoprojekt att starta upp det här godisbolaget tillsammans med min sambo. Men hon har ju erfarenhet sedan tidigare av livsmedelsbranschen, medan jag tycker det är kul att bygga koncept och paketering och sådär. Och sen är godis jättekul att jobba med. Men det är ett kul koncept, och det blir ju också automatiskt en bra storytelling i och med att du har en annan vinkel på det. Ja, men precis. Så nu ska vi inte sälja godis här, för det är ju det vita giftet. Jag också pratar med liksom hälsopersoner här, och alla vet att socker inte är bra för kroppen. Nej. Men jag uppskattar ändå ditt koncept för att det är intressant, och det utmanar också liksom alla de här stora... Men det är de här yin-yang-grejerna som jag snackar om, att för mycket av någonting är aldrig bra. Nej. Det är liksom så här, jag tror att det är medel är alltid bäst när det kommer till konsumtion av olika saker. Godis är inte bra om du käkar för mycket, och kollar du på TikTok, det är ju helt galet. Det är så, det finns ingenting som är bra. Det är så, du kan alltid hitta en video kring någonting som, du vet, de kan till och med säga att grönsaker inte är bra. Det finns säkert någon professor där ute på TikTok som tycker det. Så det går ju liksom så här, jag tror att i slutändan av dagen så måste man själv välja vad man vill göra och inte göra, och testa sig fram, och bara ha den här yin-yang-mentaliteten att så här, det är okej. Det är inte så att du kommer dö av att käka lite godis eller så här. Men det är såklart att äter du för mycket av någonting, det är aldrig bra. Lördagsgodis är ju en hederlig svensk gammal sak som man kanske ska återgå till. Ja, men precis. Det är ju skärmtid. Skärmtid, exakt. Ja, men det där är ju, apropå skärmtid, så är det ju... Många kör olika strategier för sina barn. En del har ju verkligen hårt att du måste göra X, Y, Z innan skärm, ha det som någon typ av belöning. Vilket kan vara bra. Jag tänker mig liksom, har man för strikt så kan det också bli en motreaktion. Alltså att barnen inte riktigt lär sig själv sätta begränsning. Just det. Lite som om man är för liksom strikt. Så. Å andra sidan, liksom, är man för slapp och bara gör vad du vill, och sen förlitar man sig på att barnen själv ska utveckla det. Vilket är väl lite mer åt mitt håll. För att jag vill att de ska växa och kunna så att säga, se igenom bullshitten där ute själv. Utan att så att säga... Alltså, de behöver inte tro på det jag säger heller. Nej. För att allting är ju fake. Utan de måste kunna lära sig att tro på sig själva och... vad säger man? Kritiskt tänkande. Det är det man vill utveckla. Och sätter man för liksom så, okej, nu är det skärmtid då, 1 timme, nu är det godis, det pop. Väldigt så här, då lär man, alltså då är det den gamla skolan, man lär sig följa regler, man blir en bra medborgare, men så fort du själv ska fatta beslut så blir du lite handfallen liksom. I min teori. Men så är det väl alltid, alltså det är alltid svårare när det kommer till en själv. Du ser alltid brister och fel hos andra, eller vad du kan korrigera. Jag menar, ta alla de här, det finns såna här life coaches och allt möjligt. Det är så här, de är jätteduktiga på att ge råd. Liksom. Där snackar vi storytelling. De är duktiga på att ge sina råd och liknande. Men du vet, oftast, de har ju också problem. Det är inte så att de kommer att vara perfekta i världen när de föddes. Så, ja, intressant det där. Ja. Vad ville vi ha sagt med det? Jag vet inte. Nej, men det är, ja, exakt. Men om vi hoppar tillbaka till storytelling och AI, vilket jag tycker är kul. Och sen kan vi backa ännu längre tillbaka. Alltså Bibeln och de här religiösa texterna och alla de här, det är ju storytelling i sitt ursprung på något sätt. Liksom. Och har formats genom ett antal hundratals år.
innan Jesus Kristus. Genom berättelser och sägner och visdomsord enligt min teori. Sen får man tro vad man vill. Jag är inte den som är den. Nej. Men i princip så är ju det liksom en mänskligt modererad, en del skulle säga att det är Gud, whatever. Ja, men det är visdomsord passed down genom generationer och det är modererat och anpassat, liksom, kurerat för att trigga algoritmen i mänskligheten så att man följer det och tror intressant, på det. Liksom. ja. Eller hur? Det är en viss typ av storytelling. Och det är ju väldigt många som är religiösa, tänker jag mig. Kanske färre nu, jag vet inte. Kanske går det upp igen. För att de som inte är religiösa skaffar inga barn, sägs det också. Om människor kan göra någonting som påverkar människor så pass bra med vår begränsade, då för tusentals år sedan, syn på storytelling egentligen. Eller vi kanske var bättre då. Men det känns ju som att AI relativt snart skulle kunna bygga betydligt mer compelling stories som drar med mänskligheten åt alla möjliga olika typer av riktningar. För att människor är ju ibland följare. Sjukt intressant vinkel då, det där. Ja, det där är... Jag har inte tänkt på det på ett sånt sätt. Jag tror att det handlar om vilket mål man vill ha med storytelling. Alltså om man vill att, om det kommer påverka ett som till om vi tar religiösa skrifter eller vad det nu som du var inne på. Det kanske har en mer, vad heter det? Det är ju ett längre format, det sträcker sig längre. Du har kanske långtgående mål med det. Medans om vi tar politiker och deras retorik och deras storytelling, då har de får med sig människor baserat på känsla ofta. Så som du sa, människor ofta följare. Vi vill följa en ledare. Och då är det väldigt kortsiktig storytelling. Alltså då är målet med storytelling, eller det är resultatet väldigt kortsiktigt. Så AI kommer definitivt påverka mänskligheten både långsiktigt och kortsiktigt med olika typer av storytelling beroende på vilket målet är. Och det är svårt att säga beroende på vad man ska använda det till. Men om vi kollar, exempelvis om vi kollar på politiskt sätt, så är det ju snarare, där baserar de storytelling baserat på retorik och känslor snarare än vad de faktiskt vill uträtta. Utan där är det mycket, de säger mycket som de vill göra. Eller det ska också vad heter det? Det ska också gå in på publikens känsla. Alltså du vet att du har en målgrupp som är orolig över en viss sak eller rädd för en viss sak. Då ska du ofta tydliggöra det, vad de är rädda för. Och om vi kollar på de mest framgångsrika politikerna på gott och ont, tappar ju in på den känslan. De vet ju vad deras målgrupp är rädda för och då säger de att det där är fienden, det är det vi ska jobba mot och sådär liksom. Du tänker på Trump och Hitler då? Det finns många där ute. Ja. Men det är väldigt bra sätt för dem att få makt på väldigt kort tid. För och jag tror också att det går i cykler. Allt det där går i cykler kring folk lever under fred en viss period och sen så är det någonting som rubbar freden och då blir folk irriterade. Och det har ju också med det att vi blir ju rädda för saker vi inte vet någonting om. Så när någonting nytt dyker upp, då är det någonting vi människor inte vet någonting om. Och då blir vi automatiskt rädda för det och då blir det automatiskt en fiende. Det är därför vi är rädda för mörkret oftast. Det är inte mörkret i sig vi är rädda för, utan vi är ju rädda för vad som finns. Det okända. Det okända på något sätt. Och då blir det en fiende och därför vi är rädda för att hoppa in i mörkret. Eller att dyka i vatten till exempel. Man är rädd för vad finns under vattenytan. Liksom det kan vara något farligt och det har ju med förr i tiden när vi kom bort från vår grupp av kompisar så blev vi uppäten av någon snabeltandad tiger. Men det blir vi inte idag på samma sätt. Så att jag tror att det är viktigt att man vågar kanske vara, som du sa, kritiskt tänkande. Och inte lyssna för mycket på retorik. Retorik är till för att få oss att snubbla in på. Och används det i fel syften så är det väldigt farligt med att vara duktig på retorik. Alltså de får ju... Ja, det är väl det politiker pluggar mest, kan man ju tänka sig. Man så att säga bygger upp sitt case, bygger upp en story kring det, paketerar det på ett sätt så makes sense liksom. Absolut. Ja, men kolla, ta till exempel en chokladkaka. Du kan ju vinkla den på vilket sätt du vill. Alltså du kan vinkla den som en sportkaka, du kan vinkla den som en hälsokaka. Allting handlar om hur du formar det. Istället för retorik så kan du forma det på utsidan liksom. Och om den har protein i sig eller fibrer, kan du vinkla det mot det hållet. Så att det finns ju så mycket där jag kan göra. Så det gäller verkligen att, är man duktig på det så tror jag att man har ett ansvar att
förhålla sig till storytelling och retorik för den delen på ett moraliskt sätt, tror jag är viktigt. För används det fel så kan det bli väldigt stora reaktioner i efterhand. Eller, nu är jag så här morgonpigg eller trött fortfarande. Nej, men det är lugnt. Alltså förstår du lite vad jag menar? Det här absolut. Men okej, men kan vi, du som ändå är expert inom storytelling då, finns det några speciella saker man kan tänka på om man alltså när man lyssnar på stories för att liksom bedöma äktheten eller liksom, förstår jag vad jag menar? Alltså det här kritiska tänkandet. Ja, exakt. Jag tror man ska inte svälja allting på en gång. Alltså, och det här är ju framförallt viktigt nu när AI gör massa deepfakes på det. Utan gör din research kring om det stämmer eller inte det som den personen pratar om. För det kan ju också vara fake nu för tiden. Du vet inte om det är på riktigt. Så jag tror att det är viktigt att vara kritisk till allting. Och ta reda från olika, som återigen, öppna sinnet. Ta reda från olika källor om det stämmer. Och jag tror att det är ännu viktigare idag än vad det var tidigare. Alltså, du vet, för återigen, AI har gjort väldigt mycket. Och det där kommer bara, tänk dig hur långt vi har kommit på de senaste 2 åren. Så att vi kommer säkert inte se någon skillnad på videos som är fejkade om det är vi knappt idag. Liksom. Nej. Nej, och jag tänker på Sora liksom. Och Sora, precis. Sora kom hem med video, liksom, precis. Så jag tror att det bara så här var bara, bara för att det kanske triggar en känsla i det. För oftast de här videorna eller budskapet är till där ute för att trigga en viss typ av känsla i det. Och då måste du ifrågasätta varför. Liksom varför. Och algoritmen funkar ju på sånt sätt också. Det är det som är så farligt med algoritmer generellt, att om du kollar på en viss sak så får du upp flera saker av den saken. Ja. Det är därför man aldrig ska lämna över sin YouTube-konto till barnen som börjar kolla på lerfilmer. Bara ett litet tips. Då får du, precis. Så jag tror att det är farligt det där att algoritmen pumpar. Alltså det är deras grej, men vi vill ge dig mer innehåll av det du gillar. Men problemet är att då hamnar du i en bubbla av allting. Då får du inte några andra perspektiv. Så var bara ifrågasättande och var ändå kritisk. Även om det kanske känns så här att det här går ihop med mitt hjärta, det jag ser nu. Men ifrågasätt det. Liksom. Ta ett steg bakåt och verkligen fråga vem vinner på det här, eller vad är det för poäng med det här. Bara vara lite kritisk. Ja, men just att kanske följa på sociala plattformar också lite så här motpoler på något sätt. Att man ser liksom samma nyhet eller samma story från olika vinklar. Så att man inte bara säger okej, jag följer den här personen. Om det är någon specifik ledare eller någon specifik person på internet. Ja, men precis. Utan att man liksom, följer alla sidor och fattar din egen bedömning då. Och det tycker jag är intressant när det är världshändelser. Och just i USA är det där helt infekterat. Men det är så här, det som är på Fox News och CNN, det är så här, det kan vara en superstor grej. Den ena kanalen tar inte ens upp det för att det är så här, det gynnar inte deras linje liksom. Nej, precis. Och det är just så där att man får också se, när det kommer till sånt, jag tror att du måste, även när det kommer till vanliga medier, eller vanliga, men medier som CNN eller BBC eller vad det nu kan vara för någonting, eller Aftonbladet eller Expressen för den delen. Man måste nog se vad är deras linje i grund och botten. Det är att vissa är mer vänster, eller vissa är mer höger, vilka är ägarna till det och vilka har de, vilka mål har de med liksom, att äga det här mediebolaget. Jag kan ta som ett exempel GameStop. Jag vet inte om du kommer ihåg det där med GameStop, med aktiegrejen som hände. Och jag var ju ganska inne på det. Ja, men precis. Jag var inne på och läste på forum och sådär. För jag tyckte det var väldigt spännande att läsa om. Och det som var intressant där till exempel, det var någon sån här, det var ju massa kalabalik och jag ska inte gå in på för mycket detaljer kring det. Men då gick de ut i media och sa att ja, men nu satsar de på silver istället. De som har satsat på GameStop och köpt aktier nu har de abandoned GameStop för att satsa silver istället. För att liksom dämpa fallet på något sätt. Men det som var intressant att man läste alla de här forumen, det var inte en jäkel som satsade på silver. Så det var som att det var en planterad story av, du vet, de ville stoppa det här köpet av GameStop-aktier. Så de planterade en story att liksom, nu skulle de satsa på silver istället. Att det var som en grej. Och det blev så tydligt, man visste, man läste alla de här forumen, det är ingen som satsar på silver. Och sen så kollar man CNN, då är det så här, this big news, now they are aiming on silver. Liksom. Och det var så här, vad fick de det ifrån? När de har samma källor, de gick in på samma forum och kollade. Liksom. Så det var ju en typisk grej hur du kan, man ska inte lita på allting som... Nej, och det är väl det som är själva liksom, alltså mainstream media, många som kritiserar som inte mainstream media.
Ja, jag vet inte. Det finns väl för- och nackdelar med det. Ja men visst är det så. Vad heter den här serien på HBO? Är det Billions eller någonting? Vem är Stellan? Är det inte Gustav Skarsgård. Vad heter han? Han är Skarsgårdssnubben. Ingen aning. Vilken tänker du på? Om han som är löst baserat eller den här på Rupert Murdochs Är det liksom de här... Alexander Skarsgård är med i den serien. Den är skitbra, men jag kommer inte ihåg om det var Billions den heter. Fantastisk serie, jag ska kolla upp den. Men det är också en sån här skitbra serie om så här låter media. bra. Ja. Bra tips. Ja, exakt. Jag ska komma ihåg det. En av favoritserierna, jag kommer inte ihåg namnet. Typiskt. Ja, men det låter ju onekligen som en bra serie. Ja, Så att, jättebra serie. Bra insålt, Mikael. Precis. Storytelling återigen då. Ja. Kan vi liksom för lyssnaren ge ett par bra liksom, verktyg i hur man blir en bättre storyteller? Utöver den här strukturen som vi var inne på i början. Ett är väl att om du sysslar med video till exempel, bara spela in. Alltså bara starta. Var inte rädd för, tänk inte för mycket, bara börja spela in massa saker. För du kan alltid strukturera upp det sen senare. Så bara spela in saker, våga ställa dig framför kameran eller vad nu kan man bara våga utmana dig själv. Pratar vi då till en person som vill jobba med sociala medier? Eller? Absolut, nej, men det är bara våga göra saker, våga misslyckas. Alltså det behöver inte vara perfekt, det är ingen som föds för att vara perfekt, utan bara gör det bara. Jag tror att det är bland det bästa tipset bara för att komma igång. Och två, ju mer du pratar om storytelling, jag menar, exempelvis när jag körde taxi så var det medellängden på en kund i taxin var ungefär 3-4 minuter. Så då lärde man sig hitspitchen efter kanske, jag tror att det tog 1000 personer eller 1500 personer som jag körde innan jag kom igång i hur jag skulle pitcha mig själv eller då var det film också. Så det tog ett tag, så det är så här, övning ger färdighet. Så även om du inte har den bästa storyn just nu, bara slipa på det, gör det om och om igen liksom. Sen kommer det, precis som en presentation, sen sitter det bara där i huvudet. Men återigen, var inte rädd för det. Jag tror att det finns inga så här, och återigen, nu försöker jag komma bort från det här 2-3 delars grejen, men den är ju viktig. Alltså har den i grund och botten så har du allting. Men sen bara våga göra saker. Och då kan du göra det oavsett om det är foto, text eller video. Dela upp det. En sak är också att dela upp det i 3, det kan vara bra. Förutom 3D-strukturen, att dela upp texter på 3 delar. Eller gör ett människor gillar när den är uppdelat i 3. Det är någon sån här universal grej. Så du kan försöka dela upp dina saker i 3 också. Och ta det bit för bit. Så du tänker liksom en bloggpost också har början, mitten och slut? Ja, absolut. Alltså det är en väldigt bra, 3-regeln är väldigt bra på det sättet. Om man tänker på en hemsida exempelvis. Tänker du att den också kan delas upp i 3? Ja, rent teoretiskt så går det att dela upp den i 3. Men det beror på vad du ska ha för typ av hemsida. Landningssida eller är det liksom för... generellt sett? Generellt sett, ja absolut. Då kan du göra. Varför inte? Vem du är, vad du gör, ditt vision, mål. Och sen så kanske du visar saker är det av sidfoten det du gör. Då som är liksom... Nej, men du kanske kan, jag menar, oftast när man gör på sida så är det så här, okej, här är den du är eller den du karriärsmässigt är. Sen kanske det kommer information om någon projekten du jobbar med eller vad du nu gör för någonting. Och sen brukar jag ofta avsluta med kontakta mig eller höra av dig till mig. Så men på då ett sätt är det väldigt... en personlig sajt. Jag tänker liksom om ett stort företag, liksom, ta en Volvo. Liksom. Ja. Det är kanske inte så mycket storytelling i och för sig på den typen av corporate site. Nej. Alltså det är ju stories i sina silos. Ja, precis, de har ju silos och så har de liksom delat upp det så sätt. Och sen storytellingen går via reklamfilmer och annat istället. Ja, att de försöker etablera ett brand och ja. Det är svårt när det är större företag så är det svårt att säga. Alla gör ju på olika sätt. Ja, men det är så svårt. Det är som om man tittar på digital strategi och webb, så har du ju antingen webben som liksom identitet och du vill visa, liksom bara fylla på med liksom en hygienfaktor. Det ska vara snyggt och helt och rent och prydligt. Och sen har du det som du var inne på, landningssidor, vilket är kanske mer, du har liksom ett budskap, du har den här hooken, du leder ner till någonting för att man ska anmäla sig eller konvertera på något sätt. Typ få vårt nyhetsbrev, se vårt webbinar, whatever. Den är ju mer storyinriktad egentligen. Medan sen liksom en corporate site som säg Volvo eller
ja, inte Google för de har ju bara textfält, men liksom ett traditionellt liksom bolag är ju mer att de ska strukturera upp olika typer av stories kanske. Man säger. Absolut. Nej, men det är som du säger, det är liksom så här, alla har sina olika sätt att ta och göra det på. Och vissa vill hålla storytelling till väldigt minimalt. Medan andra kanske går ut över det, som Oatly eller många startup är ju mycket bättre på det där oftast. På att våga göra misstag och göra saker. Vilket är intressant. Så ja, men Men jag tänker liksom apropå just det med nyare företag och startups. Alltså, världen nu när man startar upp ett bolag är ju nästan att du ska ha en founder som kommunicerar. Och Absolut. sen kan du lägga på produkter efter. Ja, Medan exakt. när jag startade bolag var det så här, nej men du ska verka men inte synas lite grann. Den gamla företagsmodellen på något sätt. Liksom. Wallenberg-modellen. Ja, liksom. men exakt. Det är så här, ja, men man håller sig i skuggorna och så bygger man upp liksom ett business brand. Liksom. Men det man märker i sociala medier, att ett business brand har ju väldigt svårt att få flygkraft. Men jag menar, du behöver inte göra det själv. Du kan ju ha andra människor som står framför kameran. Ja, men risken med dem, då bygger man ju upp deras personal brand, så slutar den personen. Absolut, men se till att den som är nöjd. vad heter han? Johnny Ive på Apple där, tänker jag. Liksom. Byggde ju upp hela hans story som, liksom så här, och sen så slutade han. Ja, den risken finns ju alltid. Alltså jag tror att det är så här, återigen, det är en risk man får ta. Alla kan ju sluta. Jag menar att om du kollar på, nu är det en sån här stor grej att du ska börja jobba typ bara några månader på ett bolag och sen ska du hoppa ner till nästa för att öka din lön till exempel. Men jag tror ju så här att som om du driver ett företag, om en anställd vill sluta, gör det. Alltså vad gynnar det dig? Att ska du hålla kvar den personen? Alltså det är bättre att låta den gå, eller hjälpa den till och med hitta ett nytt jobb. Absolut. För skiter det sig på det nya jobbet, då kommer personen ändå ha lojalitet till dig och komma tillbaka. Så jag tror inte på det här att ha folk ett koppel, det tror jag inte på. Utan man måste våga satsa på folk och göra att de trivs på jobbet. Så det är en risk man tar. Jag menar, ja. Karma, precis. Men bara var trevlig mot människor. Vad gör jag har skrivit upp, en stark respektive svag story? En stark story har de här delarna jag pratat om. Början, mitten, slut på ett eller annat sätt. Det blir en stark story. En svag story, det är någon som säger att du en av delarna saknas. Det är bara början och mitten. Sen då? Det är ingenting som hookar publiken. Eller du vet att du börjar med någonting och så kommer det inte till ett avslut. Jag tror att alla svaga stories saknar någon av de här delarna på ett eller annat sätt. Ja. Om man ser det här poddavsnittet då. Vi hade en stark början där. Nu har vi liksom mellansegmentet. Ja, just det. Men det beror på hur du klipper. Ja, det handlar om jag klippningen. klipper ingenting. Ja, du klipper ingenting? Nej. Ja, okej. Så du kan göra bort det for all I care. Perfekt. Nej, men liksom hur... Nej. Om vi nu har liksom lockat in lyssnaren på konceptet att nu ska vi lära oss om storytelling. Vi har gjort en inledning där vi berättar om vad det är för någonting. Vi har kört lite olika typer av sidospår för att liksom ringa in det här. Vi har kommit med lite tips och råd. Vilket väl kanske är mellansegmentet då i podden. Ja, precis. Börjar vi närma oss finalen? Finalen? Eller ska vi bygga in ett hinder först? I det här fallet så tror jag att vi behöver inget hinder. För vi har redan nämnt att man kan ha hinder som en grej. Det skulle ju kunna vara om ett hinder... Nej, jag tror vi skippar hindret faktiskt på det. Vi behöver inte det. Nej. Men däremot så om vi ska summera allting, så ha de här 3 delarna i din story, oavsett om det är bild, video, text. Början, mitten, slut. Är det 15 sekunder, ha 5 sekunder början, 5 sekunder mitten, 5 sekunder slut. Gör en långfilm på 1 timme och vad är det nu för tiden? 20 minuter eller 40 minuter. Då delar du upp det 4, 8, 12, 40 minuter Oppenheimer per. är längre, tror jag. Ja, Oppenheimer längre. Han är geni. Som vi snackade förut är att man kan dela. Men bara dela upp det. Nej, men jag har inte sett den än. Nej, inte. Jag väntar tills den kommer på någon plattform som man kan Ja, men den verkar spännande faktiskt. Så bara ha det som en grundtanke. Att så här, vad den gör, kan du dela upp det i 3 så har du en bra story där. Okay. Sen bara gå hem och öva eller lägg ner på papper och planera lite grann.
Men det är väl som med allting, liksom det är 1000 timmar. Ja, men 1000 timmar. Mm. Och bara våga testa. Våga vara där ute liksom. Vilken är den bästa storyn du har hört? Oj. Bästa storyn jag har hört. Den är svår alltså. Den där var riktigt svår. När jag var liten var det i Mio Mio. Den storyn kunde jag läsa eller se på film sen. Jag vet inte hur många gånger. 2 gånger om dagen i flera år. Med Christian Bale ju. Ja. Det är helt Apropå magiskt. Nolan. Jag tror det och sen Ronja Rövardottern. Jag har inte sett, jag vet inte den nya hur Kommer den en är. ny? Det kommer en ny vet jag. Men den gamla, det var Mio och Ronja Rövardotter. Och sen, jag menar, ta Astrid Lindgren bara. Det är så här, det är de bästa storytelling som har gjorts tycker jag. Astrid Lindgren, som ett exempel, Ja. var hon bra på, alltså delade hon upp sina verk enligt Absolut. de här 3 Absolut. bitarna? På ett eller annat sätt gjorde de det. Absolut. Var det liksom någonting som var medvetet eller var det bara medfött i det fallet? Nej, jag tror att hon hade bra koll på de här 3-aktstrukturer och hur man kan använda de här olika typer av tekniker när det kommer till sånt. För det gör att du automatiskt följer med en story. Det blir som ett flöde i det. Så absolut har hon använt det. Lite, nu har vi väl ringat in storytelling då kanske. Lite mer AI Ja. innan vi rundar av för att jag gillar AI. Apropå Sora som ju kommer, alla de här bildredigeringsprogrammen eller verktygen. Liksom, hur ser du på framtiden för fotofilmbranschen i egenskap av fotofilmnörd? Ja du. Det blir ju rena spekulationer, men Det absolut, det går ju inte att säga. Men jag kan säga vad jag tror, AI är här för att stanna. Det är inte så att det är ingen fluga som vissa trodde in då när det kom. Utan det är här för att stanna och jag tror att det kommer finnas på ett eller annat sätt. Jag tror ändå att de kommande åren, vi behöver en viss typ av mänsklig faktor till det. Vi kommer behöva en viss känsla för hur vi tar fram våra bilder eller för känslorna vi vill att de här bilderna ska ge. Bara ha någon sorts av mänsklig övervakning av det. När det ändras, då är det en tid av robotar. Då kommer det bara vara robotar som styr liksom, i världen tror jag. När det blir, det vet jag inte. Men just nu så är det väl bara att lära sig så mycket som AI som det går. Och ha det som ett komplement. Liksom använda AI som en assistent eller hjälpmedel för att få fram nya idéer eller vad det nu kan vara för någonting. För att göra vissa saker och ting bättre eller... Så jag tror att man ska inte vara rädd för AI utan gå hand i hand. Som när jag redigerar, men då kanske har jag massa bilder, redigerar första delen med AI, sen tar jag över och gör detaljarbetet och vad det verkligen jag vill med bilden eller vad det nu kan vara för någonting. Och det sparar ju massa tid också. Nu ska jag rätta till din mick. För det är säkert så att om man tittar här så är det så att du har en mick i hela ansiktet. Men det är ju de förunnat då, som är på YouTube eftersom vi inte lägger upp video på Spotify. Ja, just det. Så att, precis. Och ja, just det, för du har ju den där och där. Ja, men exakt. Ja. Och vill man se våra vackra ansikten här, då får man gå in på YouTube. Då söker man på Robert Edvardsson bara. Okej. Och om man lyssnar på någon av de här ljudställena, då kan man också söka på Robert Edvardsson bara. Eller Robert. Grymt. Yes. Lite sidospår. Ja. AI-verktyg, vilka är dina favoriter just nu? När det kommer till fotoredigering så jobbar jag mycket med ett program som heter Evoto. Det är väldigt bra. Evoto. E-V-O-T-O. Där man kan göra en bra grundredigering i färgsättning, hudtoner och liknande. Och återigen, sen så kör jag också Photoshop och Lightroom. Så jag blandar ju kanske 4 olika programvaror när jag jobbar med foto. Video. Då skulle jag säga, då är det snarare att man strukturerar upp hur du ska planeringen av videon kanske du vet ju grunderna, som jag återigen, början, mitten, slut. Man vet grunderna vad man ska strukturera upp. Så slänger man in det kanske i ChatGPT så man får ut ett liksom, vad är det jag vill åt för någonting? Vad ska jag filma för någonting? Vilka scener behövs för det här? För att få någon sorts av... men då är det som en assistent. Ja men precis, få lite idéer och öppna upp.
För det är där också många brukar fastna. Att du kanske fastnar i det stadiet. Jag vet inte hur jag ska komma vidare. Och det är där som ChatGPT kan vara till hjälp. Alltså, men det kanske sår ett frö till att bli någonting annat. Och sen såklart Photoshop med generativ AI när det är saker och ting. Jag hade en pressfotografering för någon månad sedan. Då la vi in blommor och sånt med hjälp av AI. Det blev skitbra. I själva bilden också. Så sådana grejer jobbar han med. Men när det kommer till detaljerna, då går jag själv in i Photoshop och verkligen mejslar ut det. För det är som en tavla. Du målar en tavla med varje porträtt eller vad det nu kan vara för någonting. Så, ja. Men jag tänker mig liksom att i framtiden, hur lång tid det nu må ta, jag menar förr eller senare så är vi där när man kommer inte kunna se skillnad. Liksom. Den här podden skulle kunna vara helt fake. Liksom, vi är inte här på riktigt, utan det är AI. Just det. Ja. Alltså, hur märkligt det än låter så kommer det ju vara så. AI sitter och konverterar med sig själv och lägger in lite konstiga stakningar och skapar dåliga stories liksom, för att lura våra dumma aphjärnor. Liksom. Men i närtid så känns det lite grann som just apropå Sora, som ju är supersjukt spännande. Liksom. Den typen av teknik i filmindustrin också, istället för liksom CGI och så vidare, den postproduktionen. Just det. Att kunna liksom använda AI till att bara, okej, här sitter vi, fast men vi sitter inte här, vi sitter liksom på en strand. Alltså, och bara trycka på en knapp, bam. Liksom. Alltså kombinera det riktiga materialet med AI-genererat material liksom, i realtid eller så. Det tror jag tror att vad AI kommer göra till filmbranschen är att det kommer göra mer kostnadseffektivt allt eftersom. Det där tror jag att det handlar om. För idag du kan göra, jag menar vi har ju för några år sedan du kunde ju filma Mikael Persbrandt när han var i London till Hamilton till exempel. Och det gjorde de ut på Lidingö. Och då var det en kille i England eller London som filmade gatan så som han gick. Och sen la de till det i bakgrund på Stiller Studios heter det, som ligger på Lidingö. Och det såg ut som Mikael Persbrandt var i London och promenerade liksom. Så men det var ju väldigt dyrt. Alltså vi snackar om flera 100 000 kronor för en inspelningsdag. Men det var green screen historia eller? Ja, det var det green screen. Ja. Men då hade de liksom, då kunde de kombinera det materialet från London tillsammans med att naturliga i hur han gick på Stiller Studio. Så det är inte bara så att det är en green screen och så har du kamera. Det är inte sån, utan de har avancerade saker. Så jag tror att det snarare kommer utmana den typen av studio som Stiller. Alltså AI kommer utmana det i framtiden. Att du kommer göra saker och ting som är väldigt komplexa idag att göra. Kommer bli väldigt mycket enklare att göra. Och därav mycket mer kostnadseffektivare på ett sätt. Ja, men både att ta bort green screen-grejen. Att det är så bara, okej, fokusera på Persbrandt. Ja, just det. Istället för att kia liksom, allting. Så att säga, ja, men då går AI in och bara liksom maskar Persbrandt i realtid liksom. Absolut. Och sen att skapa den bakomliggande miljön och sen seamless få ihop det. Det känns ju som, alltså, snart är vi där. Det tror jag definitivt. Det där är inga snack om saker, det där kommer. Frågan är om det kommer i år eller nästa år eller om 3 år. Eller om Bra det redan fråga. är här. Tekniken finns nog redan nu, men det kommer nog ta några år. Några avslutande ord, Micke? Ja, kul att komma hit och tack för inbjudan. Och ska vi avsluta med någonting? Det har varit ett mantra. Tänk alltid början, mitten, slut. Det så tror jag löser sig resten. Ja, jag hoppas det. Så löser sig resten. Och var inte rädd för att misslyckas och våga göra saker och ting. Jag tror att man behöver inte göra det så mycket mer komplicerat än så. Och om man är nyfiken på dig, var hittar man dig någonstans? Då kan man ju söka mig på LinkedIn. Där brukar jag dela med mig av olika saker. Allt från behind the scenes till visdomsord och icke-visdomsord. En fin blandning. Och propaganda. Ja, men precis. Precis. Så och då söker man på? Mikael Kross. Med C, då är det Mikael, M-I-K-A-I-L, C-R-O-S-S. Nice. Tack för att du kom hit. Tack själv. Step into the lounge, let your worries fade away. We'll find melodies, guide you through the day.